Veckans Svinnytt innehåller bland annat ny liggare för förändringar i personalbemanning, namnskyltar, fri luft, sammanfattning av personalfesten. Personalstyrkan på en avdelning uppgår i genomsnitt till 20 stycken och det är naturligtvis mycket uppgifter om personalen som måste antecknas, såsom arbetstider, semestrar, sjukfrånvaro, vikarier och så vidare. För att få en samlad bild av den aktuella personalbemanningen på avdelningen har man nu tagit fram ett block som ser ut så här. I det här blocket kan man dag för dag göra anteckningar av olika slag om personalen så att alla får en bra överblick över just bemanningen. De här listorna har varit ute på några avdelningar på prov, som här på avdelning 10 till exempel. Vi ska se hur man använder den. Avdelning 10 och syster Lena. Ja, hej. Kerstin Karlsson, är hon sjuk? Jaha. Sjukvårdsbeträde. Mm. Mellan 7 och 16. Ja. Maria Persson, ersättare. Går hon samma arbetstider? Ja. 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 13:e. Ja. Mm, det stämmer. Det har vi redan skrivit här. Ulla Andersson. Mm, det har jag skrivit upp nu. Tack ska du ha. Ja, Lena, ni har haft de här listorna på försök här nu en tid. Vad tycker personalen om det här systemet? Vi tycker det har fungerat väldigt bra. Vi tycker det är ett bra system. Vi tycker att det är mer överskådligt och vi upplever att vi har allt samlat på en plats. Mm. Mera överskådligt än vad? Vad hade ni förut? Vi hade ofta lösa lappar som vi skrev på. Kan lätt komma bort. Man vet inte var de finns. Helene, du arbetar på utredningsavdelningen och har varit med och tagit fram den här boken då, som man kallar för Förändringar i personalbemanning. En fördel som vi hörde det är ju att man får en bra översikt över just personalbemanningen. Men det finns väl fler fördelar? Mm. Jag tycker ju att den främsta fördelen är ju att man får alla uppgifterna i personalbemanningen samlat på ett ställe. Och att all... Och viktigt är ju här då att all personal tar del av det här. Sen en annan fördel är ju som du sa att man får en väldigt snabb och god överblick över när det gäller avvikelser i personalbemanningen. Man ser väldigt lätt hur många som är sjuka, hur många som har semester eller är lediga på annat sätt. Sen kan det här blocket också fungera som ett hjälpmedel när det gäller den kortsiktiga och även den långsiktiga personalplaneringen. Man kan alltså i förväg se hur det ser ut den dagen. Och sen finns det också en möjlighet att gå tillbaka och se vem som vikarierar den dagen. Samtidigt som man också kan gå framåt och se vem som ska arbeta den dagen. Och det finns ju också möjlighet att kontrollera här med personalexpeditionen. Mm. Nu har vi sett hur man fyller i överdelen av den här lappen. Men nederdelen kan man ju också anteckna lite på. Exempelvis vad då? Om vi nu tittar på den här rubriken elever här så kan man till exempel notera när elever börjar sin praktik och slutar. Man kan notera när man har uppföljningssamtal till exempel. Ja, sen när vi har nästa rubrik här, extra personal, så händer det ju att avdelningen behöver... personal utöver ordinarie personalbemanning och då kan man notera här vem som kommer och hur man arbetar, vilka arbetstider. Sen under rubriken övrigt så kan man till exempel notera när man har avdelningskonferens, klockslag där. Sen vet jag att på vissa kliniker så har man kliniknämnder och det är också någonting som man kan notera här under punkten övrigt när det är kliniknämndsmöte. Som vi ser i det här fallet så är det då 14:15 och att Karin ska gå iväg. Och det tycker jag då är viktigt att all personal känner till det här.
informationen. Viktigt är också att all personal kan fylla i uppgifter i det här blocket. Annars så finns det risk för att man går tillbaka till det här lösbladssystemet. Och vad jag då kan se som värdefullt när det gäller det här blocket, det är då att man får ett enhetligt system. Det tror jag är väldigt positivt när det gäller poolpersonal. När och hur kommer man att introducera det här nu på hela sjukhuset? Det kommer att bli så att klinikföreståndarna kommer att presentera det här blocket i samband med en avdelningsföreståndarträff. Och jag kan också säga att ni som nu redan är intresserade av det här blocket, ni kan också ta kontakt med er klinikföreståndare. God morgon Erik. God morgon. Då kommer jag med morgontempen. Ja. Är det vattnet du då? Jag ställer. När är det doktorn som kommer? Jag skulle behöva fråga några saker. Är det där doktor? Ja, det var sådana här situationer som vi ville undvika när vi i början av året delade ut nya namnskyltar till all personal som har direkt kontakt med patienter. Anledningen till att frågan kom upp var framförallt att patienter uttryckte önskemål om att personalen borde bära tydliga namnskyltar, som just den här skylten. Jag har hälsningar från din syster. Hon ringde och pratade lite med mig på förmiddagen. Så fick inte jag prata med henne? Jag bad, hon hade lite information, hon ville veta om dig. Alltså, vad sa du då? Tala om hur du mådde, något sån där. Hon undrar bland annat när du skulle få komma hem. Så är det också att jag skulle få åka hem. Så igår att jag skulle få åka hem snart. Hur känns det? Hur känns det skönt? Ett annat skäl var att på ett så stort sjukhus som regionssjukhuset tjänstgör så mycket personal, och det bör underlätta kontakterna och man kan se namn och yrke på den man talar med. Tänk bara på nyanställd personal, vikarier och så vidare. Nog är en namnskylt bra att ha. När man nu ser personalen ute på sjukhuset så är det många som bär de rätta namnskyltarna. Och det är bra. Men fortfarande är det några som saknar dem. Och jag vill därför uppmana all personal som inte använder namnskyltarna att skaffa dem och bära dem. Som framgår av tjänstemeddelande nummer 4/1980 så kan namnskyltar beställas från respektive personalexpedition, om det är någon som ännu inte skulle ha fått den nya namnskylten. Behöver du luft? Ja, det är inga problem, det fixar sig. Det finns nämligen numera en lufttryckspump utanför maskincentralens ena gavel. Och där kan alla pumpa sina cyklar. Det här är ett par bilder från den gemensamma personalfest som anordnades 2 söndagar i september. Inge L. Fransén, du arrangerar de här festligheterna i Folkets park. Har du någon uppfattning om hur många som kom? Ja, det vet jag faktiskt inte, för att det var ju öppet hus i Folkets park. Det enda jag vet är att till en av de här arrangemangen som pågick under hela eftermiddagen så krävdes det biljetter för att komma in. Och till det arrangemanget hade det tagits ut cirka 1500 biljetter till båda söndagarna. Men det låter ju som om det vore en ganska dålig anslutning. Ja, det tycker jag nog själv. Jag är lite besviken på människan, för det de fick var ganska bra. Det var jag är nog lite stolt över arrangemanget som sådant, måste jag säga. Men vi hade väl trott att det här skulle ge mer respons än vad det gjorde ute bland människorna. Ja, det var ju ingen fel på reklamen innan heller. Nej, jag tycker nog att alla som hade velat gå så hade de kunnat gjort det, så mycket reklam som det fanns omkring det här innan.
Men varför tror du att folk uteblev? Därför att när man kom överens om det här med gemensamma och klinikvisa fester vartannat år så var det ju majoritet för gemensamma fester, eller hur? Ja, det här bestäms ju på MBL och sjukhusdirektionen fattar beslutet vad MBL har sagt. Och där har ju de fackliga organisationerna och representanter med, och där har det hela tiden varit från SKAF och SKTF talas för gemensamma fester. Och när den här kom upp, det jag föreslog att man skulle ha det på ett nytt sätt genom att ha familjefest, så hade inte ens de andra organisationer som förut har varit lite mer skeptiska mot det här någonting att anföra mot det. Använde man hela anslaget till den här festen? Nej, det gjorde man inte. Och finessen med det här var ju att här behövde man ju inte, spelade ingen roll om det kom 10 000 eller 1000 personer, för att festen kostade precis lika mycket. Det fanns inget servering som var tvungen att betala för folk som inte kom, utan allting var ju fasta kostnader. Hur mycket pengar blev det kvar här nu då? Ja, den kalkyl som fanns för de här festerna låg på, alltså på 60 000 kronor för båda söndagarna. Och den kommer vi inte att överskrida, utan snarare underskrida. Vad som blir kvar av resten av det personalsociala anslaget, det vet inte jag. Men om vi sparar det, så har vi sparat och hjälpt till även organisationen att spara en slant åt landstinget. Och det kan ju vara bra, det är spartiderna. Nu har vi klinikvisa fester nästa år, men inför 82 så är väl det här någonting att tänka på då kanske? Ja, det har ju sagts att det ska vara vartannat år, eftersom nu det har varit lite flopp det här i år, så är det kanske skäl att tänka om till nästa gång om det ska vara. Om folk inte vill ha gemensam fest, så ska man alltså inte tvinga på dem det. Den 27 och 28 september utkämpades de numera årligen återkommande tävlingarna mellan RIS idrottsförening och Sahlgrenska sjukhusets idrottsförening. I år besökte RIS IF Göteborg, och RIS gjorde som vanligt bra ifrån sig. Här är resultaten i de olika grenarna. Fotboll herrar. Där vann RIL med 4-3, och det var faktiskt en stor överraskning. Handboll herrar. Förlust för RIL, men inte med så mycket. 17-23. Lite större förlust för damernas handboll, men det är bara att komma igen. Bowling herrar damer. Där vann RIL med 5411 poäng mot 4832. Skåsen gick fint. Där vann vi med 4-1. I bordtennis herrar blev det oavgjort. Sammanfattningsvis för RIL alltså: vinst i tre grenar, förlust i två och oavgjort i en gren. Till sist en påminnelse om nästa veckas program. Med anledning av att Njursjukas förening har en drive inom Radiohjälpen just nu, så visar vi ett ITV-program som heter Njursjuk. RIL-nytt är slut, på återseende.